Hur mycket bra det är. Men det är bara lite på att man har det. Ja, men det är ju väskan. Det är inte bra. Det är ju plåtat också. Han är opererad. Han är sist i förra. Han trodde han var bäst än han var. Nu stänger det där. Det är inte så mycket. Jag körde, ja. Det är lätt att löpa. Från tisdagen. Ja, bor han i kriget? Jag vet inte. Han springer en gång om året för oss och det är femman. Ja, jag har sett. Han var nog att springa först. Ja. Vi behöver ju... Orientera kanske han inte. Vi behöver ju ha en på 7 kilometer när han ställer upp det. Det är ingen som gör det här. Han tog på sig att han inte... Dyker upp en gång om året. Det är ju ska vi ha två lag så måste vi ha två som kunna sju kilometer. Det är den sträckan som är jobbig att besätta. Kan du köra på snabbast? Ja, hon är det avståndet. Snarare än vägen. Snarare växer den minsta i avståndet. Då är det en som tar upp hjärtat på. Det har blivit fri kungen. Det är ju
Birgitta, du ska ju iväg och få pris. Du ska få prispallen. Snabbare. Hon var etta.
Nej, då fick du inte ryggen. Nej, du sa ju det. Vad hade du? Kommer sista varv.
Kommer på internet när du kommer hem. Jaha. Han lägger ut vallfemin också på nätet. Jaha, det är det. Det gjorde han i förra året för första gången. Ja. Nu blev det inte så på några lappar. Nej. Jag vet inte om han skriver ut det. Ja, det här är ju topp. Och sen de kunde kunna spela på en gång. Ja, det tycker jag. Det här är bra. Jag tror att man känner att det är lättare att disponera intervallerna emellan. Ja, det är bra. Och sen är man inte... Jag vet inte. Sist vi körde det här på en vardag kom jag hem här 12. Ja, ja. Tar de 10 000? Ja. Kom igen, Micke! Nu kan jag köra med färgkameran. Det är bra, Sabina! Det är bra, Sabina! Det är bra, Sabina! Hon tog brons i femkamp i vinter. Tätte. Hela familjen till tätten. Det var mamma som tog sig till. Pappa sig ner för start. Ja. Och Melker sprang upp. Han har ju tålband. Sista värmen. Det är bra, Sven. Sista värmen nu. Thank you.
sista Ove nu. Bra kämpat Ove, säg nu. Ove. Ja, vilket vad fint på Frank. Ja, ja, det var bra. Nu är det bara du och honom till bevis. Det var jag som var. Du sprang bra du också. Ja, det gjorde de bara två. Ja, jag tyckte inte om att du varvade mig. Det var väl det. Men du hade en bra spurt såg jag studion du kom. Det brukar du ju ha. Ja, det har ju varit för tyst i Göteborg. Ja, jo, jag vet faktiskt inte. 21 eller blir det 22?